Här står jag med Pinewood Pyrené. Och för alla er som har använt Pinewoods kläder innan så vet ni ju hur prisvärda, hur mycket man får för pengarna, hur bra kvalitet du får. Men jag skulle säga att med Pinewood Pyrené-jackan så får du nog det allra, allra bästa du kan få för pengarna. Det är alltså en fantastiskt prisvärd jacka. Det är en, kallas för en typ av skaljacka. Det innebär att den är tunn och du har ett membran mellan som gör att den är vattentät och vindtät. Men den andas också så att du även kan vara lite mer aktiv utan att det blir alldeles för instängt. Modellen i sig är ganska kort. Den är lite längre ner här i baken för att inte det ska komma in någon luft som gör det kallt i ryggen om man cyklar eller liknande. Den är vid och rejäl i armarna så den är helt perfekt till dig som gillar att fiska. För du har ordentlig rörelsefrihet och jackan följer med hela tiden utan att bli trång. Du har rejäla fickor fram på bröstet, två stycken. Och du har även två stycken här på sidan. Samtliga fickor är tejpade sömmar så att de är vattentäta och inte läcker in något vatten. Inuti så har du också en innerficka till vänster sida med dragkedja också. Och du har även, om du gillar att åka skidor på vintern, så har du en liten ski pass pocket som du kan sätta liftkortet i också. Så det är en väldigt, väldigt allround jacka som du kan ha året runt. Du har en luva på den. En luva som är avtagbar med hjälp av dragkedja bak till. Luvan är också väldigt smart för där är en liten skärm på den som gör att den inte faller ner i ansiktet. Håller bort regnet även när det kommer från lite från sidan. Bak till så har du möjlighet, som ni såg där bak till, att dra till med en dragsko så att den sitter ordentligt utan att ramla fram då. Den går även att justera här på sidorna så att den sitter tajtare. Som sagt, det är en riktigt, riktigt bra skaljacka. Vind- och vattentät och den kostar alltså inte mer än 749 kronor. Så är du ute efter att göra ett riktigt, riktigt bra köp i vår så är det Pinewood Pyrené du ska köpa. Finns även i två andra färger, tegelorange och i svart. För dig som gillar vår Pyrené-jacka eller för dig som även behöver ett par riktigt, riktigt bra överdragsbyxor så har vi Pinewood Ancona. Som är precis samma färgkombination och stil som Pyrenéjackan jag har på mig här. Byxan ser du här också. Jag kan knäppa upp. Här så ser du även att den har hängslen. Så att den sitter ordentligt. Hängslen är avtagbara så det är alltså något som du kan ta väck om du inte känner dig bekväm med hängslen på. Bak till på byxan så går den även upp lite mer i ryggen. Och det är en byxa som du kan ha även den året om. Kanon i snö och när det regnar och när det blåser. På vintern så tar du underställ under. Även sommartid så klarar du dig utan någonting under. Så blir den inte för varm då heller. Jackan är vind- och vattentät och det är som sagt byxan också. Du har till och med ett extra starkt membran i baken. Just för att man kanske sitter ner och blir det extra hårt tryck. Och då är det ännu lättare att fukt tränga igenom. Men det förhindrar alltså det här membranet då. Så det är en riktigt, riktigt smart byxa. Du har, om jag går upp lite så här, så ser du också att här är fickor fram till, både på vänster och höger sida. Tejpade sömmar, precis som på jackan. Så att det inte ska kunna tränga in något regn eller vatten då. Du har rejäla fickor på sidan. Både på vänster och höger ben. Ser du dem där. Och bak till har du två stycken fickor också med dragkedja dem också då. Byxan går lätt att dra av och på. Man kan lätt ta av och på den ovanför kängorna. Ner till. Kanske vi inte ser här. Men så har du en liten dragkedja. Så att du lätt kan dra den över då. Och spänna till med kardborre. Klockren byxa som du antingen kan köpa för sig. Eller så köper du den tillsammans med Pyrenéjackan här. Så har du ett kanonfint sätt att ha året om.